Hej allihopa, jag hoppas ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. I dagens video tänkte jag testa en foundation igen. Och det är ingen mindre än NYX Total Control Drop Foundation. Och jag har hört så mycket bra om den här foundationen. Och i dagens video tänkte jag faktiskt göra ett wear test också. Då jag visar hur länge den håller under dagen. Om den gör någon skillnad efter ett tag och sådär. Och den här sägs inte vara för någon speciell hudtyp, vad jag kan hitta i alla fall. Men det den säger är att man kan bygga upp den till vilken slags högtäckningsnivå man vill. Så om man vill ha lätttäckande så är det 2 plus droppar. Medium är 3 och full är 4 plus droppar någonting. Och jag har sett väldigt många reviews och folk som provar den här som säger att den inte alls blir fulltäckande på 4 utan man måste ha mycket mer. Och det är ju lite tråkigt för då måste man ju använda mycket mer produkt. Men vi ska se hur det blir på min hy. Och jag har ju ganska mycket problem med akne och ärr och sånt där. Så därför så tänker jag att jag är en bra testperson. Så här ser flaskan ut. Glasflaska med en sån här pipett så du skruvar upp. Och så droppar du liksom ut foundation ur den här lilla pipett-tjofräset. Det första jag tänkte på när jag såg den här flaskan är, gud vad lite foundation det är. Så jag tänkte jag skulle se om jag hittar hur många milliliter det är. 13 milliliter är det i den här lilla flaskan och jag kommer att länka den under var jag köpte den. Och jag kan även skriva in priset här i rutan. Jag tog bara en av mina foundations för att kolla hur många milliliter det är i den här. Och då såg jag att det var 30 milliliter i denna flaskan och det är 13 i den här. Så man får ju verkligen inte mycket för pengarna. Men den är som sagt en ganska mycket billig foundation. Om jag inte sa det så har jag aldrig testat den här foundationen. Så det blir en first impression, ett wear test och en review i slutet vad jag tycker om den här foundationen. Och jag har redan lagt på primer, den jag använder ser ut så här, kommer från Sephoras egna märke. Det står att man ska skaka den här väl så att vi tar och ger den en liten shake då. Hör ni? Den är jättevattnig. Vanligtvis hade ju jag gått in med color correcting här nu, men jag tänker eftersom det är en foundation test så tänker jag att det skippar vi idag och ser hur mycket den här kan täcka mina finnar och akne och sådär. Tänker vi börja med 4 droppar och se hur mycket det täcker. Oj vad det rinner. Åh satan. Ta min svamp från Real Techniques. Den här var nog lite ljus för mig, ser jag nu. Men det är inget som bronzer och sånt inte kan fixa. Den är väldigt ljus för mig. Jag vet inte hur mycket det syns i kameran, men jag tar och zoomar in det lite mer. Men jag skulle inte säga att det här är full coverage. Det här är light coverage, 4 pumpar på mig. Man ser fortfarande väldigt bra mina akneärr. Lite finnar och sånt igenom. Jag är mest på den här sidan men det syns ju väldigt tydligt igenom. Tar och skakar den igen och lägger på 4 pumpar till. Jag tror vi tar halva sidan åt gången. Se om den här går att bygga upp. Nu skulle jag väl säga att vi är på någon medium täckning för att som ni ser så går det fortfarande att se mina akneärr igenom så jag skulle fortfarande inte säga att den är full täckning. Och här är sidan där jag bara lagt ett lager.
Så vi gör samma sak på denna sidan. Det ser ju lite ut som ett spöke nu eftersom det som sagt är lite fel färg för mig. Men jag tycker verkligen den ligger superfint på hyn. Och den ser väldigt naturlig ut. Och jag tycker liksom inte att den fastnar på några liksom torra partier någonstans extra mycket, utan den flöt på väldigt bra och jobbade sig in i hyn väldigt fint. Så det är ett plus. Den har en ganska så matt finish, vilket jag inte förväntade mig när det var en sån liksom lös foundation. Som var väldigt vattnig, om man kan säga så. Så det förväntade jag mig inte, att den skulle torka in så här bra. Så det var också verkligen förvånansvärt bra att den gjorde det. Jag tänkte att den skulle vara så här kladdig och rinnig på huden. Men den sjönk verkligen in jättefint och la sig matt. Jag gör så att jag slänger på resten av sminket, så ses vi sen när jag är helt färdig. Så där, nu har jag sminkat färdigt hela mitt ansikte, lagt på bronzer, highlight, blush, resten av ögonen, läppar, allting är färdigt. Och jag tycker verkligen det ser fantastiskt ut, om jag får säga det själv. Zoomar in er lite. Även om man ser igenom mina akneärr och sånt, så bryr jag mig inte så mycket om det, för att det brukar inte kunna täckas hur väl som helst. Så det är någonting jag får leva med tills ja, det går över, förhoppningsvis någon gång. Men generellt så la sig allting väldigt fint uppe på. Och jag tycker bara att huden ser väldigt naturlig ut. Jag är verkligen så nöjd hittills. Men vi ska ju se hur det håller under dagen. Så jag tänker att jag kommer tillbaka om en kanske 3-4 timmar någonting. Så ser vi hur sminket ser ut då. Så nu har det gått 3 timmar sedan jag applicerade den här foundationen. Och jag tycker inte det har hänt någonting. Alltså den ser likadan ut som för 3 timmar sedan. Jag förväntade mig inte så mycket annat egentligen, eftersom 3 timmar är inte så länge. Men jag tänkte att jag skulle komma in och säga det bara. Så att jag tycker att vi hörs om några timmar igen. Så där, nu är klockan 10 och det har gått 7 timmar sedan jag applicerade sminket, eller foundationen, för första gången. Och jag tycker det ser väldigt bra ut. Vanligtvis nu hade jag varit väldigt oljig i min T-zon. Och det är jag faktiskt inte. Och jag har inte gått in någon gång med puder eller fixat eller sådär. Det enda är att jag släppt lite grann runt munnen. Men det är för att jag har käkat tacos också. Så att jag har slafsat runt. Men annars så sitter det väldigt fint på huden. Jag är inte alls oljig. Vilket jag är fruktansvärt imponerad av. När det kommer till en sån liquidy foundation. Eller vad man ska säga. Så att jag är sjukt nöjd med den här foundationen. Jag tycker det ser jättebra ut. Vad tycker ni? Så mina final thoughts, det är att jag ger den absolut en tumme upp, den här foundationen. Jag tycker absolut den är godkänd och den är till ett väldigt bra pris också, även om flaskan är ganska liten. Det är det enda minuset jag har med den foundationen egentligen. Så om ni skulle vilja köpa den foundationen, så länkar jag den i beskrivningen såklart. Tyckte ni om videon, glöm inte att trycka en tumme upp så jag vet det. Och prenumerera på min kanal innan ni lämnar den här videon. Tills nästa gång får ni ha det superbra. Puss och kram!